Klart. Ett. Två. Kör. Då har starten gått och nummer ett Skönhet tar ledningen. Galopp för 9 Sundbo Rubin. På utsidan om ledaren finns nummer 2 Stjärne Maj. Sedan följer häst nummer 3 Björli Maj. Junigoggen, häst nummer 5 är det som går via tredje spår. Så galopperar nummer 3 Björli Maj. Nummer 1 Skönhet leder. Det är 2 Stjärne Maj som är snett på utsidan. Sen följer på innerspår nummer 7. Det är GG Johanna. 5 Junigoggen snett på utsidan och sen är det lucka ner till nästa häst som är nummer 8 Spikpila. 500 meter passerade man på 32,1 med 1 Skönhet tillsammans med 2 Stjärne Maj. Det är ledarparet. Vi har som sjätte häst nummer 6 Kryptonit. Invändigt om den är det nummer 4 Harnstad Tula. Och sen är det 13 Barfaxen. Vi är på väg fram till 1000 meter där nummer 1 Skönhet tillsammans med 2 Stjärne Maj har varit i ledningen och gått varvet på 29,8. Det är galopp för utvändigt ledaren då, galopp för nummer 2 Stjärne Maj. Då kommer istället 5 Junigoggen fram i den positionen och pressar mot nummer 1 Skönhet. Där i andra ytter finns nummer 4 Harnstad Tula. Sen är det på innerspår GG Johanna nummer 7 följer sedan, det gör nummer 8 Skönhet eller 8 Spikpila och sen 13 Barfaxen. Skönhet, ja det är nummer 1 och den leder loppet fortfarande då med nummer 5 Junigoggen snett på utsidan. Vi är på bortre långsidan. I andra ytter finns nummer 4 Harnstad Tula. I vinnarhålet nummer 7 GG Johanna. Sen följer nummer 13 Barfaxen. 8 Spikpila. Där är också Jo Heidemagen häst nummer 10. Så pressar nummer 5 Junigoggen och övertar ledningen. Får direkt då sällskapet av nummer 4 Harnstad Tula som är uppe utvändigt och känner på nummer 5 Junigoggen när de är i sista kurvan. Där ute i spåren också nummer 11 Conny Cullers, men det är en bit fram till ledarparet. Vi har också med som tredje häst nummer 13 Barfaxen. Men fortfarande ledningen i andra spår nummer 4 Harnstad Tula, invändet nummer 5 Junigoggen. Och nu kommer vi in på upploppet med 5 Junigoggen med 4 Harnstad Tula som har kopplat ett grepp. Så är det då nummer 11 Conny Cullers som försöker, men nummer 4 Harnstad Tula har då 100 meter kvar, läget under kontroll. Leder för Ulf Eriksson på väg att vinna. Nummer 4 Harnstad Tula spurtade gör Conny Cullers, men man är för sent ute. Harnstad Tula vinner.